Det är okej. Report books, crew and aircraft documents on board. Det är checkt. Spare hydraulic flow. Yes, checkt. Circuit brackets. Checkt. Hand pump well closed. Yes. Closed. Heat controls set. Yes. Generators off. Yes. Master switches, ground, chips and battery. Lite av ground får vi se. Yes. 26 volt. Mm. Alcoholic de-icers checked. Full. Det ska vi göra. Så vi kan nog. Den är checkad. ELT. Den är off. Det skiter vi. Before starting engines, mags off. Mags are off. Off, off, ja. Och gyro set engage. Det bryr oss inte om idag. Autopilot on. Autopilot is on. Server valves closed. Server valves are closed and smooth in this time. Static selector, static. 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 Hydraulic pressure up. Det får vi säga, va? Det tycker jag. Cover flaps open and off. Open, open. Ska det vara open and off ska de vara, va? Ja, nu är de open, va? Ja, så sätter de till off. Ja, ja. I'm on the way. Carburetor cold. Yes, cold. Gear latch, positive lock. Positive lock. Gear handle neutral. Den är i neutral nu. Flaps up and neutral. Flaps är up. Wing alcoholic de-icers off. Allting är off som har med alkohol off att göra. Mm. Alkoholen är slut. Cabin signs on. Det skiter vi. Vi ska inte ha någon position. Eller jo, det har vi inte kommit till än. Cabin signs on. Position light set. Då tar vi rotating nav light. Fire warning. Checked. Crew at the station. Parking brakes on. Parking brakes on. Locked on. Crew papers. Dem är okej. Crew papers checked. Yes. Technical report. Ja. Yes. Quantities. 2500-400. Reserv. Inte mycket långt om det ska stämma det här. Här är det väl som kyss nu. Ja. Fuel selectors left or right main. Då tar vi left is up på main. Or right på main. Forward cargo door locked. Det var den såg jag. Det är locked. Ground locks and pit door covers removed. Det är checked. Controls checked. Det är för du. Jag sitter så jävla långt ifrån så jag kommer inte åt för långt. Jag kan ordna till. Vi tar lite sidolor också då. Så tror jag så där. Det verkar perfekt. Jag tar tillbaka autopiloten till on igen. Mm, yes. Autopilot on. Yes. On. Load sheet and cabin report checked. Yes, okay. Checked. Anti-collision light on. Den är on. Ignition master switch on. Den är on. Ja, du är framme till before starting engine. Ja, och sen after starting. Då har vi alltså vid motorbrand då, fuel off, upp med luckan, upp med färgerhandel, select engine och utlöstuben. Rätt motor. Och rätt motor helst, va? För mycket gas. Så. Ja. Ja, vi har kommit så långt så att vi skulle kunna begära clearance för tvåan. Mm. Och vi tar väl fjolpumpen då så tidigt som möjligt så att vi inte bommar den. Ja, ja. Har du någon där på din sida? Jag har inte en käft här. Vem är starter? Det är kroken, han är på väg. Vi har Markström, så vi är nöjda med den. Då kommer tvåan. Ja, det är klart tvåan. Boom. Vi kör. Ja. Turning. Two. One, two, three, four, five, six, seven, eight, nine, ten, 11, 12, 13, 14 blad. Ignition. Ignition. Primer.